of earlier JavaScript. Nej, det är inte. Det är inte igår. Och här kan man ju välja en jävla massa grejer. Det är fredag. Ja. Och just nu vet vi inte riktigt vad som händer i vår övnings... eller i våra assignment 1. För den håller på. För fullt. Så vi hoppas att det går bra för er. Och resultatet är väl poängen att ni ska få i eftermiddag. Jaha, det är första gången vi kör det. Så. Mm. Om allt går som det ska. Ja, om allt går som det ska så ska ni väl förhoppningsvis ha det här. Ja. Ja, vi vet inte. Några timmar. Om ett annat så, på något sätt så kommer ni att få reda på ett resultat inom en snar framtid på en datorskärm med alla dig. Precis så. Ska vi börja med att titta lite på veckan som har varit. Vi kanske ska ta upp kursens webbplats så att vi kan se lite var vi ligger till i allting. Den här veckan har ni ju förhoppningsvis kanske börjat komma igång lite. Många har haft problem med det här med sina SSH-nycklar. Mm. Så till den milda grad att jag ansåg det var lättast att skriva någon form av troubleshooting guide då. Som nu finns ute. Och det handlar om att de här nycklarna behöver en agent som ligger och har läst in de här nycklarna. Så fort ni försöker göra en git push så skickar den här agenten eller agenten med er nyckel och ser till att allt är krypterat. Men är inte den igång eller den inte vet var era nycklar finns så kommer man att få permission denied. Och är det något steg man har missat då tidigare guider eller vad beror de här problemen på? Min erfarenhet är ibland så bara fastnar allting jättebra och det bara funkar. Mm. Och det är lite olika från olika operativsystem och sådär. Men jag har skrivit en troubleshooting guide här hur ni kan liksom se till att det vanligaste problemet är att agenten är igång men den vet inte vad era nycklar är. Då är det steg 2 i den här guiden som man följer och förhoppningsvis när man har gjort det där så ska man inte få problemen sen. För de här uppkommer nämligen ofta när man har startat om datorn. Mm. Då har agenten tappat bort era nycklar. Så steg 2 är det inte alls det. Det är steg 3. Mm. Och det ser vi att det står a common problem och inte en uncommon problem. Ja, det fick inte upp riktigt. Nej, men så steg 3, det är ganska vanligt att många har det där problemet. Jag vet på min gamla Mac fick jag aldrig in och fick jag köra SSH-add varenda gång jag har startat om datorn. Men ja, det löste sig det med. Men med SSH-add så lägger man till nycklarna i alla fall så att ni kan pusha till GitHub. För det är ofta det strular. Och ofta är också en del i problematiken är när studenten eller ni då säger att fast det funkade igår men det funkar inte idag. Och då brukar det bero på just att man har gjort en datoromstart. Mm. Kanske till och med en inloggning och utloggning räcker. Mm. Så det har det väl varit lite. Det har varit lite lugnare på handledningen igår. Ja, just det. Då... Jag tyckte inte det var så mycket. Jag har inte hört, i alla fall inte på distanscampus var det en del faktiskt. Jag har väl inte, jag har inte hört något direkt speciellt. Att det har varit något jätteproblem. Jag hade någon grej vi ska titta på det sen. Vi har kört föreläsningar. Jag brukar säga du, för du brukar hålla dem. Och så får jag vara aktiv. Och de har vi fått upp där under föreläsning 3 och 4. Hittar du då veckans föreläsning. Ja. Och nästa vecka blir det föreläsning 5 då. Japp, då tar vi väl upp arrayer. Mm. Om jag inte missminner mig helt och hållet. Mm. Examinationsuppgift A1 här då för er som inte har gjort den. För har ni inte gjort den nu så är det lite sent. Ja. Då får ni ju göra omexamination eller förnyad examination av A1 som det heter. Den är ju om ganska precis 2 veckor. Ja, det framgår ju av schemat när den går. Mm. Så då får ni ju en ytterligare chans. Så det gäller ju också er som eventuellt inte klarar av den här nu då. Nu hoppas jag att så många som möjligt klarar den. Men om det är någon eller några som inte klarat den, då får ni en ny chans på den om 2 veckor. Så vi släpper online-testet lite. Mm. Och så kan vi bara nämna det här för att klargöra det som står här också beträffande examination A1, det är ju en form av andra upprop, aktivitetskontroll. Ja, det finns jättemånga benämningar. Mm. Men vi måste i alla fall undersöka vilka som är aktiva på kursen. Och den här online-testen, gör man den, oavsett om man är godkänd eller inte, så har man visat att man är aktiv på kursen och därför så behåller man sin registrering på kursen.
Och om man inte gjorde denna nu då? Ja, då går vi in och tittar på om man har varit aktiv i sitt repo då på GitLab. Mm. För är det så att man har varit aktiv där så räknar vi det som liksom ett kvitto på att ja, man jobbar faktiskt i kursen. Mm. Om man inte har varit aktiv där, alltså inte ens forkat ut Hello World som är första övningsuppgiften. Bye bye. Man avregistreras från kursen. Mm. Men det är det som så att man inte av olika skäl kanske, ja, livet händer ju. Mm. Att man inte har presterat någonting i kursen ens länge. Då kan man, om man nu har blivit avregistrerad, alltså ett tidigt avbrott, så kan man bara höra av sig till utbildningsadministratören och be om att få fortsatt registrera på kursen. Mm. Precis. Så det är inte kört. Nej, och det brukar inte vara så många det skulle röra sig. Nej. Ja, så det är förnyade, eller det här andra uppropet. Det som gäller nu i kursen, om vi tittar, vad tycker du, vad ska vi ligga till i övningar här nu? Oj, fredag vecka 2 pratar vi ju om att vi är på nu. Jag har ju inte skrivit nästa veckas egentligen. Nej. Men jag ska se om jag kan plocka fram någonting och säga, men alltså, eftersom vi går igenom Array så handlar det ju, det är ju de här övningsuppgifterna som är... Jag tänker vad vi behöver nu. Alltså menar vad som... Ja, men, för jag får, annars får jag den frågan jättemycket. Ja, men då får vi väl gå in då och titta på... varför det hittar jag inte? Den ligger över studieanvisningarna. Vecka 36 har gått, va? Vecka 37 är vi definitivt i sluttampen på. Och vi har ju föreläsning 3 och 4. Vi har examination A1. Övningsuppgifter. Inför futtiga funktioner. Mm. Futtiga funktioner är rätt till triangelbestämd datatypen och så knivskarp HTML. Ska man bli jättestressig nu då om man håller på med futtiga funktioner nu? Nej. Nej. Det tycker jag inte. Nej. Definitivt inte. Alltså... Det som det står här också ovanför de här länkarna till de här uppgifterna, det är väl att uppgifterna, det är de här som man kan vara lämplig att arbeta med, alla eller några av dem. Mm. Det är ju bra om man tycker sig ha tid och hinner med att göra alla, för då kan man ju råka lära sig något mer. Ja, och befästa kunskaperna kanske på ett annat sätt också. Ja. Inför den nästa examinationsuppgift som ligger en bit fram i tiden. Ja, det är nästan en månad. Nej, det är det inte. Det är 3 veckor tror jag. Ja, något sånt. Ja. För det är det som är nästa, alltså om vi tittar, det ni får poäng för i kursen, ni får inga poäng för att ni har övningsuppgifterna, men som sagt, de är starkt rekommenderade. Det ni får poäng för och som är det ni måste prestera i kursen, det är ju den här första A1 då, online-testet, som ni får någon examination på. Men sen kommer den kanske första lite större examinationsuppgiften, där ni får lite fler poäng, och det är ju den här beskrivande statistik. Ja. Och egentligen, i och med att ni nu har gjort det här online-testet, så kan det för vissa av er i alla fall vara dags att börja titta på den. Mm. Vi har inte alla verktyg ännu. När får vi dem? Nästa vecka och nästa vecka igen. Och nästa vecka. Nej, jag kommer faktiskt inte ihåg. Nej, men det är vissa delar som saknas än så länge. Men det är ju inget fel liksom att titta på uppgiften i alla fall. Nej, precis. Det går ju att börja på den. Och det är väl bäst att säga det här också, att det är ju inte för ni har den här projektet i ert under ert gruppnamn så att säga på GitLab under ett DV025, det är först då ni kan börja jobba med den, så forkar inte det här själv på något sätt, om det nu ens är möjligt. Det är nog möjligt, för templaten ligger öppen då, men det ska ni inte göra. Frågan är om jag ska visa lite hur det där kommer att se ut. Eventuellt skulle jag kunna mig på det. Det kan nog vara bra så att vi inte kommer för långt efter med att visa det. Där ska vi vara. Bara se så att jag har den färdig. Ja. Men återigen, alltså är det som så att ni inte då har, men kanske är på inför futtiga funktioner, då är det ju viktigt att ni jobbar igenom alltså de här resterande övningsuppgifterna innan ni överhuvudtaget börjar titta på examinationsuppgiften, eftersom det
ja, jag hoppar över de där övningsuppgifterna för att spara tid då, för att kunna göra expansionsuppgifterna. Men man spar ingen tid på det. Se till att göra övningsuppgifterna, för de är förberedande inför examinationen. Mm. Jag går in på Student Projects. Min användare. Då kommer ni att se att ni har den där examinationsuppgift A2 beskrivande statistik. Mm. Den här behöver ni inte forka. Vi har ju forkat våra övningsuppgifter och så vidare. Nu är det en lite annan version jag har än vad den ni kommer att se, men det är mest detaljer. Eftersom vi har forkat den åt er så börjar bara klona den. Mm. Rakt upp och ner så slipper ni göra en fork. Och så jobbar ni i den här versionen som ni ser framför er. Här kommer vi introducera massvis med nyheter för i år. Ja. Mm. Jag ska gå igenom några av dem. Okay. Hinner vi, va? Ja, det blir nyheter för mig också. Mm. Kanske. Nu ser det faktiskt ut som att jag har löst mitt persona, studentpersona verkar ha löst den här uppgiften. Uh-huh. Så jag ska inte försöka visa så mycket kod här, tänker jag. Och hur kan jag veta att jag har löst den här uppgiften? Jo, för det är faktiskt en liten grön bock här. Ja, just det. Och den där gröna bocken indikerar att allting verkar vara grönt. Det betyder att testerna på de här filerna, på de här funktionerna ni har skrivit i den här applikationen, de går igenom. Är kod, uppfyller kodstandarden, vi har dokumenterat och vi uppfyller JSLint också. Det kan man väl säga då, alltså, det är ju minst de testerna som ni får till er så att säga lokalt. Det är minst de som vi kör på servern också som genererar den där gröna bocken. Och jag kan klicka mig in på den där så ser jag här att det gick att installera allting, det är ju första testet, men behöver ni inte tänka på, det borde fungera om ni inte har gjort något väldigt konstigt med våra filer som ni får från början. Lintningen, alltså JSLint, att vi uppfyller kodstandarden, den går igenom och testerna passerar. Det är de tre stegen vi kräver här nu då. Jag kommer också skriva instruktioner till hur det här fungerar. Här kan ni också, om man går in på, ska vi säga, pipelines här, CICD och pipelines, då kan ni se alla era försök ni har gjort. Det kommer att se lite mer clean ut än vad det gör här, men här ser ni att här finns det misslyckade försök då, att det gick att installera, men lintningen och testningen fallerade. Det är ju så det är från början när ni får ut ert projekt, att lintning och testning inte fungerar för att ni inte klarar ännu någon. Och det kan man också säga, alltså det här har ju suttit och jobbat lite, vi har jobbat lite de reporna som ni får till, där finns det bara en commit. Ja. Mm, mm. Och det är inte tomt, utan det ska fyllas på med kod. Ja, precis. Och när ni fyller på med kod och skickar upp det här till GitLab med git push, då körs den sån här pipeline. Kan ibland gå på en minut, kan ibland kanske ta en halvtimme. Det beror nog lite på hur belastade våra servrar är och hur det där går. Men det kan ju vara bra, då har man en liten extra koll. Och det där motsvarar alltså npn run lint och npn run NPN-test när ni kör det här lokalt. Jag vill också bara visa en liten nyhet vi har börjat jobba lite med. Ni känner ju igen det här att vi har våra beskrivningar i readme-filen som hör till uppgiften. Så här kan ni läsa vad uppgiften går ut på. Och här ser man ju beroendet, och det är det som vi pratade om här igår då, med moduler och sånt där. App.js är beroende av modulen statistics.js, och sen så finns det även testerna då, såklart. Men, och jag tänker att vi kommer nog nästa vecka presentera själva uppgiften kanske lite mer ingående. Så jag säger inte så mycket mer än om formatet just nu. Så ni hittar allting ni behöver göra, det finns här. För er då som har hållit på lite med GitHub och sådär tidigare, så har vi gjort en nyhet i år, och det är att... Det är samma funktion i GitLab också, tror jag. Ja, GitHub eller GitLab. Det spelar ingen roll, för det är samma. Ja, precis. Det är att vi har lagt in något som heter Issues. Och Issues är någonting som ni kommer att stöta på mer och mer när det kommer till programmering och Git och GitLab och GitHub. Och det är helt enkelt så att om vi hittar ett fel i en programvara, då kan vi lägga vad man kallar en issue på den här programvaran, där koden lever, och säga att det här verkar vara fel, kanske det här skulle åtgärdas och så vidare. Mm. Så issues är ofta det som driver projekt framåt. Det är som, nästan som en kom ihåg-lista, att det här behöver göras, en to-do-list på något sätt. Om jag går ut här så ser vi att på den här uppgiften finns det 15 issues. Så det är 15 krav, kallar vi det, som inte är uppfyllda. Mm. Det är 15 saker som behöver göras. Ni kan klicka er in på dem via texten, eller så kan ni gå in och titta på samtliga issues som finns här. Så det här är egentligen ett annat sätt att beskriva uppgiften på.
Men det kan vara lite svårt att ta till sig genom att bara titta på de här, för det är inte säkert att det kommer i ordning och sådär. Så att oftast är det bäst att utgå ifrån readme-filen när man tittar på de här. Här kan man då hitta att till exempel så står det att ni ska ni ska dokumentera källkoden. Då kan man gå in på den och så ser man en liten självcheck. Man kan kryssa i här då att alla funktioner ska dokumenteras med GIST och kommentar enligt kursens gällande kodstandard, och komplex kod som kan vara svår att förstå ska dokumenteras med radkommentarer. När man har gjort det där kan man kryssa i den då. Det är en liten så här extra check i slutet. Den kan man välja att stänga dem och sådär, men det där återkommer vi till. Vad ville jag med det? Nej, men det var nog det. Jag hade en tanke som föll mig bort. Men vi introducerar det där konceptet i alla fall, så får vi se. Men här hittar ni uppgiften. Och ni hittar lite tips också på grejer som kan vara bra. Så det är som vanligt här. Läs igenom hela uppgiften och så läser man igenom den en gång till. Innan man börjar jobba. Innan man börjar jobba med det överhuvudtaget. Ja. Den här är väl rätt så lik den här Tiny Functions, fast lite mer omfattande. Ja. Så kan vi väl säga. Och examinationen här, det är ju helt enkelt att man lämnar in koden. Det är det som är själva examinationen i sig. Och sen så kommer examinatorer att sitta och göra ytterligare bedömningar förutom det som vi redan har gjort automatiskt med hjälp av lintning och testning. Mm. Och det gör vi genom något som kallas en code review, men det där kommer vi till så småningom. Jag får portionera ut den där informationen, känner jag. Det var examinationsuppgiften. Från och med när finns de här hos studenter? Absolut senast måndag, men jag hann kanske få ut dem idag. Ja. När ni ser detta har jag kanske hunnit få ut dem. Det är en liten manuell process. Men återigen, känn ingen stress och börja med det här, men kasta ett öga på det i alla fall så att ni liksom kan läsa igenom uppgiften i alla fall. Oh yeah. Jag lovade igår att vi skulle återkomma till mina strul i Visual Studio Code, så jag har suttit och labbat lite och vi verkar ha, Mats kör ju på en variant som har varit igång några år. Ja, jag tror inte jag har installerat om den på 2 eller 3 år. Nej, från scratch. Medan min var helt clean. Så när jag gick in och tittade så hittade jag en massa inställningar som jag har gjort för ett par, tre år sedan som är deprecated och de man ska göra på nya sätt nu för tiden och sådär. Så vi ska se om vi reder ut det. Precis, jag ska ställa tillbaka en grej här, ska vi se. Så... Och så måste jag så och så ska vi. Jag ska ta tillbaka det till så som det var igår. Det är väl det där som du gör nu då, som jag har gjort. Ja, då kan vi se om jag kan forcera fram det. Men jag tror ändå att vi ska. Det är lite återställa här så att vi kan visa hur statusen var här när vi råkar ut för problem på den senaste föreläsningen. Jag tror jag gör så och så gör jag så här och så gör jag så här. Vi var här någonstans att jag höll på att sitta i den här Unicode Picker och laborera. Och det som var lite problem här då, det var att om Mats sagt... Ska jag gå upp i rök eller? Nej. Jaja, vi får se om det är någon som reagerar på det här då. Får ni säga till vad jag menar. Det står Spaces 2 där. Nu. Det gjorde det inte innan, det står 4. Ja. Och det gör det nog om jag nu lägger till en ny fil här. test2.js så står det spaces 4 och det verkar för att Visual Studio Code har det som grundinställning. Ja. Jag har fått för mig att den ska titta i ESLint-konfigurationen, notera att det står 2 där och då gå över till 2, men den verkar inte göra det. Nej, så är det väl, men det har väl lite att göra med vilken default formatter som är inställd här, tror jag då. Ja, okej. Okay.
Nu står det JavaScript som är språket där, så står det att det är Slint-servern säkert snurrar eller vad det nu är för något. I alla fall så indikerar det att det är installerat här. Mm. Precis. Men det säger ingenting alls om egentligen vilken som är default-formatten för filer med filändelsen JS. Precis så. Då kan man gå in i inställningarna. Mm. De hittar man väl, nu ska vi se här. Vad hittar man via menyn då? Det är ju spännande. Ja, de brukar ju ligga i filmenyn under preferences. I Windows-världen i alla fall. Där ligger de under preferences settings. Och då är det så lurigt, eller fantastiskt på Mac, att på Mac så är det alltid kringla komma som är settings i alla program. Så att därför jag inte hittar den i menyn, för att jag gör den alltid. Sådär. Sen så ser ni här när det kommer upp att jag hade sökt på indent. Ni kan söka på tab size också då, till exempel. Då så får ni upp den här default 4 där. Mm. För nu då, ändra den där till en 2. Så nu när jag skapar nya källkodsfiler, hej.js, då blir det automatiskt Spaces 2 där. Ja. Och det betyder också att när man har Spaces 2 så kan jag gå in och så kan jag köra Format Document. Och då, nu när jag har verkat ändra, då kommer den där upp. Det var den vi pratade om här precis. There are multiple formatters for JavaScript files. Select the default formatter to continue. Det är jättebra att få upp i det här läget. Och om ni får upp den, yes, så trycker vi på den. Och då väljer vi ESLint där, misstänker jag. Wow. Som formatter. Och då kanske alla problem är borta. Ja. Fast jag tror, även om vi inte får upp den, så tror jag att det kommer att funka ganska så bra. Mm. Faktiskt. Men det kanske hade löst det här med tabbarna då, jag vet inte. Nej. Ja, jag vågar inte ändra det igen nu. Men det där var vad jag behövde göra i alla fall för att få de sakerna att fungera. Sen är det precis som tidigare att ni kan köra, om jag har lite fel här, jag har kanske tryckt lite en. Ibland när jag kodar så kan det bli att det är lite för luftigt sådär. Ja, då har vi ju npm run lint. Ja, nu har du ett sparfil. Det har jag inte gjort, det ska vi göra. npm run lint colon fix. Och vad fix gör är att den försöker fixa så mycket automatiskt som möjligt som är fel. Och då ser vi att då fixar den till det här. Däremot så kunde den inte fixa det här, att vi har missat då vissa JavaScript-dokumentarer. Ja, kommentarer, JSDoc-kommentarer. Vi lintar även JSDoc-kommentarerna, inte bara källkoden i sig. Nej, precis. Det är nytt för i år också. Ja. Just JSDoc tror jag vi kommer återkomma till. Ja. Och köra en liten genomgång på hur det där fungerar. Från, till att börja med nu, som jag sa, titta i den här källkodsfilen som Mats har skrivit i lösningar och sådär. Kopiera det och bara ändra till det som passar. Så på sikt så kommer vi att börja fundera lite kring hur vi ska skriva här också. Ja. Så det var det jag behövde göra. Och då också prerequisite på det där. Det var ju då, precis som ni såg föreläsningen, att jag installerade Node Extension Pack. Mm. Så det och då fick man ju med. Då fick jag med jättemånga sådana här paket. Ja. ESLint bland annat. JavaScript ESX Code Snippets, vilket säkert kan vara jättebra. Mm. Jag har inte tittat på vad den gör. Lite grejer för NPN här. Search Node Modules antagligen. Ja, från PathIntelligence där också. Eller IntelliSense. Det är alltså när du gör, importerar moduler så kan den hitta dem lättare. Ja. Så vi testar och kör på den. Och du kläckte ju en idé här att vi kanske borde göra vår egen sån här pack så småningom, som är bara funkar för med alla paket som vi vet kan vara bra att använda. Så. Varför inte? Vi tog ju steget att vi gjorde så med JSLint i år, och att vi har det som en modul som alla kan använda. Ja. Frågor på det? Nej, det kan ni inte. Nej. För ni har ingen, ni tittar inte live på det här. Nej, vi har pratat om veckan som har gått, om veckan som kommer och de här grejerna som vi kände att vi behövde utveckla vidare från gårdagens föreläsning. Ja, jag har fått ganska mycket mail och jag har fått ganska mycket DM på Slack från många som känner att det är väldigt tufft tempo. Att man inte hänger med, att det känns som att alla andra kan jättemycket mer än vad man själv kan.
Om vi börjar med det så är det ju som så att 50% av er som läser kursen minst har inte programmerat tidigare. Så bara för att det kan komma lite initierade frågor i chatten så betyder inte det att alla hänger med på de frågorna. Mm. Så var lugna. Många känner att det är tufft, det är mycket att ta in och det här med programmering kan kännas jättefrämmande. Och min erfarenhet är väl att i många fall så kommer programmering i trappsteg. Alltså, det känns som att man inte, ja, det är trösklar. Man känner att man förstår ingenting. Och sen helt plötsligt nästa dag, så det där som var svårt för 2 dagar sedan. Mm. I hur lätt som helst, hur kunde man inte förstå det? Och hur, det där är ju jätteenkelt. Och sen så stöter man på nästa hinder och nästa hinder. Och som programmerare bör man nog vara rätt så inställd på att det handlar om problemlösning många gånger. Ja, vi kan bara säga att vi har ju de här erfarenheterna också. Till exempel kommer jag ihåg, det är ju alldeles för många år sedan nu då, men när jag var på Array, när jag skulle lära mig de där sakerna, så jag hade jättesvårt att förstå det där, hur det funkar och allting sånt där. Och jag kunde, jag, nu då liksom när jag tittar backspegeln, jag förstår inte vad det var jag inte förstod. Nej. Jag menar, vadå? Det är väl självklart allting. Jag vet inte när det hände, men någon gång hände det ju såklart under kursens gång att poletten trillade ner just beträffande Array när jag lärde det mig runt omkring de sakerna första gången. Så been there, done that, got the t-shirt. Samma sak för mig med objekt som vi kommer att komma in på här. Jag är jättesvårt att greppa, trots att jag ändå då hade på den tiden programmerat ett antal år redan. Det hade ju varit skönt om jag skulle kunna säga tre magiska ord och så löser sig allting. Utan det enda är ju då skulle inte du och jag sitta här. Nej. Då skulle vi sitta någonstans med paraplydrinkar eller någonting sånt där. För då hade vi nog vår lycka gjort. Vad är det lyckande konceptet? Jo, det lyckade konceptet är att lägga ner tid. Och det vet vi att många av er gör. Det kan kännas som att man lägger ner omåttligt mycket tid. Man kan bli irriterad när man har lagt ner 4, 5, 6 timmar på ett missat komma i en fil. Och man har trott att det var något annat som var fel. Man kan bara säga, framgångskoncept är ju att plugga i grupp. Ja, ta hjälp av varandra så gott det går. Nyttja Slack för er på campus, nyttja varandra på plats. Nu i början, apa efter. Mm. Bara var nöjda om ni får ut rätt resultat. Ni kanske inte förstår allt det 100%. Ni behöver inte förstå precis allting. Nej. Men att bara apa efter och få ihop det, det räcker långt nu i början precis. Ja, jag brukar ibland säga det är väl här ungefär som att köra bil. Jag vet ingenting egentligen om hur bilen fungerar i detalj. Alltså, men det går rätt så bra att köra den i alla fall. Mm. Okej. Okay. Jag vet inte allting om hur man om programkod och JavaScript och precis alla detaljer. Mm. Men okej, man kan faktiskt lösa problem med det lilla man kan ändå. Ja, absolut är det så. Och när ni nu stöter på, om vi ska fortsätta med bilproblemet då. när ni ska börja lösa de här uppgifterna så är det precis som att ni ska köra från Lindstal in till Kalmar, om vi tar det exemplet. Mm. Som jag och Mats gör på morgnarna. Då är det inte så. Vi vet vad uppgiften är. Vi befinner oss i Lindstal och vi ska köra bilen till Kalmar. Mm. Men det är inte som så att vi innan vi börjar sitta och fundera på varenda rödljus. Undrar om jag ska köra nu så kommer det rödljuset att vara grönt. Och jag kanske slipper trafik. Alltså, man börjar köra och sen får man ju lösa problemen allt eftersom de uppstår. Det är samma sak med programmering. Ni måste komma igång med konsol, log, hello. Yes, bra. Mm. Då har ni kört ut från parkeringsplatsen. Mm. Och så tar vi nästa. Vad är nästa steg vi ska göra? Försök liksom inte visualisera hela resan på en gång. För det är svårt för alla programmerare. Man måste liksom bara veta. Vi ska ditåt. Vi börjar ta oss i den riktningen. Ibland så kör man fel. Mm. Men då kör man tillbaka igen. Yep. Och så börjar man om. Det är inte konstigt än så. Bara vara medvetna om att ni inte är ensamma i att tycka att det är jobbigt och att det är tufft. Ta hjälp av varandra. Kämpa på. Det kommer att komma de här liksom sjoken av eureka uppenbarelser. Att bara, ja, jag förstår det här. Och tittar ni tillbaka om ett år på det ni sitter med nu så kommer ni inte förstå, precis som du sa, överhuvudtaget vad det var som var svårt. Mm.
Ja. Med det tycker jag vi tar helg. Det tycker jag definitivt. Ja, jag ska hänga hängmatta ute i skogen. Jaha, ska du göra? Ja, förra helgen så jobbade jag lördag söndag. Och skulle fly från svärmor. Så jag vet inte vad jag ska hitta på den här helgen. Men det finns allt att göra när blev man har det något gräsklippt då? Det blev det. Jag minns inte hur mycket det regnade. Ja, det hann jag med faktiskt. Det var tillräckligt. Jag har en garageport jag borde montera. Ja. Men det är skönare att hänga i en hängmatta ute i skogen och elda lite. Det är min plan egentligen. Ska väl umgås med min fru också kanske? Ja, du har ju bara din fru att umgås med nu. Ja, precis. Det är jättebra. Exakt. Jaha. Nej, jag ska också umgås med familjen. Så blir det ju givetvis till viss del. Men lite med hängmattan också. Ja. Ha en trevlig helg allihopa. Ha det. Hej. Hej.